precis. Då lånar jag den. Tack. Martin Vadai, Brain Cool. Välkommen. Utmärkt. Jag heter alltså Martin Vadai och är vd för Brain Cool, ett medicinteknikbolag i Lund. Jag tänkte gå igenom en kort bakgrund till det här bolaget. Vi grundades i maj 2014 med ett initialt fokus på hjärnkylning. Det vill säga att kyla, hjälpa till att kyla ner patienter, stroke, hjärtstopppatienter, för att hjälpa till att minska syrebristen hos de här patienterna med syfte att minska hjärnskador. Vi har snabbt gått fram sedan redan samma år och startat ett medicinskt kylningsprojekt inom att motverka sidoeffekter av cancer, oral mucosit, vilket jag ska berätta om mycket mer idag. Vi har förvärvat ett bolag som heter Rhinochill. Jag tänker berätta lite kort om de kliniska studierna och affärsutveckling här idag som drivs i de här projekten. Vi har två affärsområden nu, hjärnkylning och pain management. Och jag tänker faktiskt främst ägna presentationen idag, som jag har skrivit inbjudan, till onkologiområdet som är oerhört intressant men som vi har berättat väldigt lite om. Vi har startat dock ett dotterbolag i USA, Brain Cool Inc, som kommer att ha fokus på marknadslansering av våra två produkter i Brain Cool System och Rhinochill som ligger inom affärsområdet hjärnkylning. Affärsplanen framgent i Brain Cool kommer att vara fokus på tre produkter. Brain Cool System, Rhinochill i hjärnkylning och Coral System inom onkologi inom pain management. Vi driver även projekt i migrän. Vi har glädjen att vi har fått väldigt mycket non-dilutive stödpengar, så vi kommer driva vidare det projektet i princip på bidrag. Och sen återkommer vi positivt utfall. Vi har veckan fått ett besked från Skatteverket att vi har rätt att dela ut idrottsmedicinsbolaget. Så jag ska ge en kort dagordning för hur det kommer att ske och vilka resurser som kommer att ta det bolaget vidare. Tanken med att knoppa av idrottsmedicin från Brain Cool är att det är inte bolagets kärnområde. Vi kan sjukhusmarknaden och det här kommer att bli en idrottsmedicinsk produkt. Så jag avslutar med det. Så agendas, kort går jag igenom hjärnkylning här senare. Fokus på onkologi idag. Förutom att vi har en produkt för prevention av oral mucosit har vi faktiskt startat ett projekt i vår med prevention av neuropati. Bägge är unmet medical need som det inte finns produkter på marknaden. Det finns 5 projekt inom oral mucosit i fas 2 läkemedelsutveckling i USA. I neuropati finns det inga produkter på marknaden. Det mest kända eller det enda produkten som finns kvar är väl kanske det svenska Pled Pharma som ska starta fas 3 studier inom det här området. Jag ska berätta mer om våra kliniska studier i området och hur vi ska nå marknaden. Slutklämmen tänker jag dra planen för idrottsmedicin. Våra produkter dock kort är att vi har en produkt. Vi har varit igång 4 år och haft en enormt ambitiös plan. Vi har väldigt stor erfarenhet av medicinteknisk utveckling och kvalitetsutveckling. Så vi behärskar det europeiska medical device-direktivet och det amerikanska QSR. Som få andra skulle jag vilja påstå. Den första produkten, Brain Cool System, är ett ytkylningssystem för att hjälpa till att kyla ner stroke och hjärtstopp patienter upp till 5-10 dygn. Det har nyligen fått ett uppdaterat FDA-godkännande i USA. Produkten utvärderas på ett antal, får inte den här sitta fast riktigt, kliniker i Sverige och Tyskland och kommer att presenteras på amerikanska möten under hösten. Vi har även förvärvat en device som heter Rhinochill som sysslar med hjärnkylning fast i tidig fas, redan från ambulans, redan efter 15 minuter och kyler väldigt effektivt under 3-4 timmar där vi sen tar vid med Brain Cool System. Frågan om jag ska försöka få till den här sitta bättre. Hörs det bra eller? Jag får hålla den. Så, nu känns det bättre. Och sen har vi produkten Coral då som är en onkologiprodukt som jag ska berätta mer om idag. Och sen har vi tagit fram PowerCap System, en produkt som utvärderas då inom behandling av hjärnskakning inom idrott. Och det är den som vi avser att knoppa av. Fokusen då är 2 affärsområden som jag berättat. Brain Cool System kan kyla patienter, stroke, hjärtstopp upp till 10 dygn. Rhinochill System är en produkt som kyl är väldigt effektiv där kylningen räcker i 3-4 timmar. Fördelen med den är att vi kan sätta in det redan i ambulans och kyla fram till intensivvårdsavdelningen. Patienter idag kyls
faktiskt endast från intensivvårdsavdelningen. Så man börjar kyla patienter först efter 4-5 timmar. Men allting tyder på djurstudier, feasibility-studier, all forskning att man ska kyla så fort som möjligt. Här finns det en begränsning att det inte finns några produkter som klarar av det. Vår produkt RhinoChill har utvärderats en klinisk studie på 700 patienter på Karolinska och förväntas presenteras under hösten här på ett möte. Pain management, onkologi, koral system handlar ju då om att motverka oral mukosit. Det är det jag kommer att berätta om mycket mer idag, så jag hänvisar det framåt. Migrän, vi driver 2 kliniska studier inom behandling av migrän. En i Holland och en i England, och där har vi en första feasibility-studie som faktiskt varit så väldigt framgångsrikt. Vi har haft glädjen att fått både stöd av EU och Vinnova för att driva projekten inom migrän. Så vi kommer att driva vidare det lite mer som ett affärsutvecklingsprojekt med stöd av non-dilutive-pengar och återkomma efter framgångsrika studier med mer information om det. Huvudfokuset är hjärnkylning. Vi måste börja bygga marknad och sen onkologiprojektet som jag ska berätta om mer just nu. Kort om hjärnkylning i idén här, eller bara marknaden. Hjärtstopppatienter kyls redan idag från intensivvårdsavdelningen och andra produkter och delvis våra produkter. Det är som att 3,7 miljoner patienter om året. Stroke, mycket svårare att kyla, för det handlar om att då måste man kyla vakna patienter. Kylning av neurogenisk feber, det vill säga bara feberkontroll på stroke och TBI-patienter har börjat redan etablerats i USA. Så vi ser att det är en starkt växande marknad. Och vår huvudprodukt, eller vår första produkt, Brain Cool System, är byggd med fokus på att klara kyla vakna patienter. Tanken då, marknadsmässigt, som jag berättar, vi börjar med RhinoChill, där det inte finns någon konkurrent och kyler fram till intensivvårdsavdelningen. Där kopplar vi på Brain Cool System, och då vi kopplar ihop det här som ett paket, då är vi väldigt konkurrenskraftiga. Mycket för det här bolaget hänger på, men det är klart, den här RhinoChill har utvärderats i en klinisk studie av Karolinska institutet i 5 år som förväntas presenteras under hösten. Jag, mina aktieägare, min styrelse och ett antal kliniker över världen väntar på resultatet av detta. Så därvid lag, och jag har varken rätt eller har insikt att berätta det, men vi förväntar oss ett spännande höst när den ska presenteras. Marknaden för hjärnkylning, jag ska inte gå in i detalj idag, men det omsätter idag redan 200 miljoner om året. Det här är väldigt miljoner dollar om året. Det här är väldigt intressant, för då kyler man kanske 4-5% av tänkbara patienter. Det är så man ska se om till exempel den här Princess-studien som handlar om visat tidig kylning ger ökad överlevnad. Är Princess-studien framgångsrik så kommer det dramatiskt påverka den här procenten. Och därför vårt arbete nu, vi tror att Princess-studien kanske är 5-6 månader från att presenteras. Vi lanserar inte RhinoChill, vi sysslar med industriella processer och arbetar med Brain Cool System. Och är väldigt, väldigt nära till att få svar på de här frågorna. Och det hoppas vi ska öka den här marknaden dramatiskt. Så 200 miljoner om dollar alltså, innan reimbursement. Innan man ens erkänner att kylning fungerar på hjärtstånd och stroke, indication of use, är kylbehandling av människa. Så viktigt är våra produkter i emergency medicine att du kan ta pris på 10-12 000 kronor per patient redan det bevis innan bevisas att det fungerar. Det är för att det finns en väldigt stor tilltro att det här faktiskt fungerar. Men det är svårt att bevisa kliniska studier. För hjärtstopppatienter har du väldigt hög dödlighet. I stroke har inte hög dödlighet, men det är väldigt svårt att behandla strokepatienter. Det kallas ju money graveyard läkemedelsindustrin, för det är väldigt svårt att driva studier i stroke, för det är en strokepatient som inte är lik den andra. Däremot, även om dödligheten inte är så stor i stroke, kan du förbättra för en strokepatient så de får mindre rehabilitering, så tjänar du förmodligen miljontals kronor för samhället. Pain management då, hur har Brain Cool vågat ge sig på så många olika områden? Vi har ju byggt Brain Cool System som första produkt. Sen har vi kompletterat med ett förvärv av RhinoChill. Strategin initialt var att tidig kylning betyder någonting. Då hade vi tänkt bygga PowerCap System så vi skulle docka in Brain Cool System. Men jag tycker inte den var effektiv. Den var inte tillräckligt effektiv för att jobba i ambulans inom universitetssjukhus, för därför är patienterna bara kanske 8, 10, 15, 20, 30 minuter. Och det är de universitetsstäderna som bryter mark. Så därför backade vi på PowerCap, lyckades förvisso
förvärva Rheinmetall som passar in väldigt bra, men har hittat en annan nisch för Polar Cap System som är då kylbehandling av hjärnskakningar, som jag kan avsluta lite av mötet med. Men det innebär att vi har byggt ett antal kylsystem. Vi är duktiga på medicinteknisk utveckling, så vi har byggt system som kan användas över flera applikationer. Så grunderna i Polar Caps kylsystem faktiskt används för koralsystemet, där vi har hittat ett antal applikationer inom onkologi. Och målet är helt tydligt. Vi ska ge oss på områden där det inte finns några produkter på marknaden. Vi ger oss gärna på projekt där de ska ge sig på med läkemedel. Neuropati, som jag ska berätta mer om. Vi tror ju att vi kommer ha en minst lika konkurrenskraftig produkt som Pled Pharma om några år. Och då ska man veta att vi kanske kan utveckla det på 5 miljoner. Men att ta ett läkemedel i fas 3 där de har börjat till marknadslansering kommer att kosta dem 750 miljoner. Då finns det naturligtvis en massa risker, men det finns en tydlig tendens. USA, faktiskt till och med Sverige, att man tittar mera på medicintekniska produkter. För det är mycket, mycket billigare för patienter. Och hade man varit en medtech-nörd som jag är, då hade man uppmärksammat att TLV, som står för reimbursement för läkemedel i Sverige, faktiskt precis för första gången har godkänt en medicinteknisk produkt för att den visar på ökad överlevnad. Vi ser ett tydligt intresse från major key opinion leaders, säger. Både migrän och onkologiapplikationen är ju biverkningar som vi tittar på, som har skapats av läkemedelsbranschen. Så ska läkemedelsbranschen tjäna pengar på sina egna biverkningar. Vi tror att medicintekniska applikationer har ju det negativa med att vi har inte samma finansiering. Det finns inte samma marknadsorganisationer. Det är lite svårare från reimbursement. Men risken är betydligt lägre i form av finansiering och utvecklingsavtal. Jag tycker folk gillar att jag ska försöka hålla mig till agendan. Här är Sverige ett tydligt exempel hur snedvriden finansieringen är. Gamla farmaciamänniskor som inte har lyckats läkemedelsindustrin sitter på riskkapital, sitter på Vinnova, ger massa pengar till bioprojekt, biotechprojekt, som har väldigt, väldigt liten chans att ens nå fas 1. Eller fas 3 för den delen. Medan svensk medicinteknik är en framgångsrik bransch. Finns det en framgångsrik bransch, stora bolag, så finns det fördelar från Elekta, från Gambro, att det faktiskt strömmar ut kompetens som kan bli bra bolag. Jag tycker man ska satsa mer på medtech, det är väl därför jag är här förmodligen. Coral System då, idén poppar upp redan 2 månader efter vi har startat BrainCool. Vi har utvecklat en mundevice tillsammans med Sahlgrenska akademin, som man har i munnen samtidigt som man får cytostatika. För en allvarlig biverkan av cancer är något som heter oral mukosit. 7 svåra, alltså man får sveda sår i munnen som man får samtidigt som man får den här kemoterapin. Det här är någonting som kostar väldigt, väldigt mycket pengar. Det finns undersökningar från Medicare att det här kostar 40 000 dollar per patient i USA, det här problemet. Ganska snabbt så har vi då, det här är ett område som jag intresserat mig för då. Det var vd för ett annat bolag som jag tyckte behöver komplettera med andra produkter. Okej, det här är ett intressant område. Jag kom i kontakt med Mats Jontell. Han är professor i odontologi och en av topp 5 kanske worldwide opinion leaders inom oralmedicin. Han har den här idén. Vi hittar ett bra samarbete. Han hjälper mig att utveckla den. BrainCool äger produkten. Han är med på patentet. Han har satt igång en forskningsplan. Satt in doktorander och vi har drivit ett ganska bra projekt på 3-4 år. Tidigt tar vi in en som heter Ann-Karin Svanberg som har doktorerat i det här området. Med kylning av is på patienter. För det visar sig att då har man då iskylning så minskar det biverkningar. För det minskar att det hindrar att läkemedlen kommer åt cellerna och förstör dem. Som ju cellgifter egentligen handlar om. De tar död på snabbväxande celler. Men det finns tyvärr andra snabbväxande celler i kroppen. Årafall är kanske den mest kända. Och det innebär att Ann-Karin Svanberg i sin tur hade långtidsdata med uppföljning av is på 5 år. Som visar att det är en säker produkt. Till och med att överlevnaden var högre i patientpopulationen som hade kylt med is. Så där har vi haft en gigantisk fördel mot amerikanska FDA. Vi fick patent redan efter 7 månader på den här produkten. Ett rekord i sig. Sen har vi gått vidare i internationella ansökningar. Vi har fått positiv nyhetsgranskning i alla marknader inklusive USA för den här produkten. Vi har etablerat ett kliniskt utvecklingsprogram med friska frivilliga.
som sedan har lett in till två kliniska studier som jag ska berätta mer om. Jag har haft glädjen att få en hel del mjuk finansiering på det här området från Vinnova, Blodcancerfonden och rad olika institutioner. Vi tror att våra onkologiprojekt har väldigt stora förutsättningar att få bra finansiering de kommande åren från EUs SME Horizont 2020-program som ett jättestort non-dilutive funding-projekt för nya innovationer. Vad är då oral mukosit? Här ser ni lite bilder på det här problemet, svedan i munnen då. Som grå, det var en grå linje där. Okej, vinka lite där. Det här min personlighet går inte att begränsas allt för mycket. Men i alla fall, man graderar det här problemet från steg 1 till steg 4. Och vår kliniska studie går ju ut på att förebygga det här problemet. Steg 1 är att man känner ett stort obehag. Det här gör ju väldigt ont för patienten. Men tittar man ner i kedjan så i steg 4 så kan man varken äta eller dricka. Då måste man kanske få morfin, man måste få TPN, man kan inte äta. Och framförallt kan man inte ta drogen som är föreskrivet, så man måste ändra behandlingsformen. Så vilket är inte bra om man ska bota cancern. Det finns stor risk att man får infektioner, att man får sepsis. Och här är det ju då intressant att is, som jag berättat, finns ju kanske det mest lovande metoden mot det här. Det är inte läkemedelsprojekten, men isen, användning av vatten, leder till infektionsrisker. Det är i princip bara Sverige, Kanada och Norge som har rent vatten. Så i England, Frankrike, som har redan förbjudit att använda isbitar. Det här är extremt infektionskänsliga patienter. Så användning av att tugga isbitar kan ju leda till infektioner, sepsis, att patienten dör av andra skäl än cancer. Vi vill ju egentligen höja vårdstandarden. Och här är bara ett exempel på en värmekamera. Så här ser kylningsdistributionen ut i is i de friska frivilliga. Och vi har byggt en device tillsammans med Mats Jontell där man vet ganska väl vilka olika punkter man ska kyla i munnen. Så vi har hittat en form där vi kyler så bra som möjligt. Vilket då är vår förhoppning att i en stor klinisk studie där vi jämför med is ska visa att vi har bättre resultat, att vi har bättre tolererbarhet, att patienterna härdar ut att ha vår kyldevice i munnen några timmar jämfört med att tugga is. Dock ska man komma ihåg att det är vad vi jämför i en klinisk studie, men utbredningen av användningen av is är väldigt, väldigt liten beroende på infektionsrisken. Så även om det är gratis så är det egentligen ingen direkt konkurrens. Värt att notera att olika patientgrupper får olika grad av oral mukosit. Vi driver en klinisk studie i hematologipatienter. Där vet man att 80% av patienterna faktiskt får OM. Tittar man allmän onkologi, bröstcancer, tarmcancer, så är det väl snarare 40-50%. Men alla patienter måste kylas då man inte kan prognostisera vem som får OM. Så det innebär ju att om 500 000 patienter i USA varje år drabbas av oral mukosit, måste det förmodligen, den nåbara marknaden för vår produkt är då kanske 1 miljon eller 1,2 miljoner. Och många av läkemedlen, de sätts ju in när du har fått problemet för att lindra symptomen. Det vill säga att göra livet uthärdligare. Men vår produkt går ju faktiskt ut att kyla samtidigt som du får kemoterapi, så att du inte ens ska få det här problemet. Så vi tycker det här är ett jätteintressant område. Det här har bekräftats i väldigt tidig fas av amerikanska FDA. Då vi redan 2016 fick ett fast track för ett mentalprodukt som faktiskt, jag tror, inget annat svenskt bolag har fått. Det har ju då gjort att vi har definierat ett kliniskt protokoll i Sverige som FDA har accepterat att det kan ligga runt för ett amerikanskt godkännande. Med facit i hand så har ju det gjort att det kliniska protokollet kanske då 1,5-2 år att godkänna olika interaktioner med FDA. Och att man kanske skulle ha kört lite patienter vid sidan om innan man dratt igång för FDA-processen. Det här är dock det snabbaste vägen till marknaden, och jag ska berätta mer för uppdatering av våra kliniska studier snart. Men hälsoekonomin är ju då att cirka 1 miljon patienter drabbas av att få problemet oral mukosit varje år. Men vilket innebär att du kanske måste kyla 2-2,5 miljoner patienter. Det finns då studier i USA att det här kostar den amerikanska sjukvården eller staten mellan 20 och 40 000 dollar per patient. 500 000 patienter, om vi läknar det rede, så skulle man, hade man då ett läkemedelsbolag som har sagt att 10 miljarder US dollar per år i marknaden. Vi ser det som besparingspotentialen.
Vi har inte satt något pris på den här produkten. Prisen kommer att sättas av hur bra våra kliniska studier är. Och vi räknar iskallt med att vi ska prisa den mycket, mycket lägre än läkemedelsbolag. För det här kommer i sig vara en högmarginalprodukt. Även om vi prisar den väldigt, väldigt lågt. Jag lyckas inte få den där gå framåt. Konkurrensen ser ut så här. Det finns inga riktigt bra produkter på marknaden. Det som finns är en form av coatingbeläggning. Att du lägger på en munskölj, någonting att dricka. Så lägger en hinna över såret så du inte ska få problem när någonting kommer åt såret. Det finns ett antal bolag, inga som har nått någon extrem marknadsmässig framgång. Dels för att det bara lindrar symptomen och dels förmodligen faktiskt att det inte fungerar tillräckligt bra. Det är alltså lindrande behandling för OM. Vi går på förebygga. Läkemedel, finns faktiskt ett läkemedel som är godkänt i USA. Jag säger då att det har begränsad effekt och begränsad marknadsnivå. Och det kan jag stå för att i våra kommunikationer med FDA så har de faktiskt då erkänt att det här är inte standard of care. Vi tycker inte det fungerar. Det är därför vi ger en fast track. Det vill säga att det är en unmet medical need. Sen är det här en hotbed för amerikanska biotechbolag. Det finns 5 bolag som befinner sig i fas 2. Jag lägger in dem som jag tror är mest lovande. Alltså fas 2 för att ta fram läkemedel. I något fall så är de för att förebygga, andra fall. Men det är konkurrensen. Då kan man säga det här verkar vara en lätt match. Men det är ju inte riktigt sanningen om man jämför till exempel med Brain Cool System. Där faktiskt finns en marknad på 1,5 miljarder om året. Oral mucosit blir en ny marknad som måste byggas. Eftersom det är en ny metod. Och det finns fördelar i det för att de har first mover advantage. Men alla som har verkligen jobbat med marknadsföring så vet jag, okej, ska du bygga en helt ny metod, då kommer det ju kosta att etablera marknaden. Jag bara resonerar. Det jag tycker det jag säger har visst fas. Så här är produkten då. Ett litet kylsystem, cirka 10 kilo som vi kopplar till en mundevice. Som egentligen inte riktigt så ser ut sådär. Vi är fortfarande inne i ett antal patentprocesser. Och vi vill egentligen inte flagga upp det här för mycket förrän vi är redo att lansera det. Sen när kliniska studier är färdiga. Den kliniska statusen på Coral System. Vi driver en studie i Sverige på 180 patienter. Som är reglerad av FDA, reglerad av QSR. Den är på 180 patienter, och nu försöker jag bara förklara, det finns en interimsgranskning vid 100 patienter. Studieupplägget är så att varken jag eller den som är principal investigator får ens ta del av interimsgranskningen för att inte bli påverkade. Och det är det jag tycker många i småbolagsmarknaden faktiskt inte förstår. Jag kan inte säga någonting om kliniska studien. Jag har faktiskt inte tillgång till datan. Jag får inte säga någonting etc. Men den information som jag kan hänvisa till är clinicaltrials.gov där vi har uppdaterat att patientinklusionen ska vara klar 2018. Utmaningar i den här studien, det tycker jag ändå att jag kan berätta, som vi har haft är cancervården i Stockholm omstruktureras frekvent. En av våra huvudsäkter är Karolinska Huddinge. En stor del av patientpopulationen beslutat att flytta till Solna. Sen beslutat att flytta tillbaka. Och det gör att Karolinska Huddinge kom kanske sist igång med den här. En annan tendens i svensk sjukvård som gör att det är svårare att bedriva studier på svenska universitetssjukhus. Att det finns inte resurser och rum och personal för att ta hand om patienterna längre. Så även om Karolinska är välfinansierat så kommer ändå man måste ta hand om akuta problem mer. Vi har bra rekrytering nu i alla våra 4 sajter. Det är viktigt för oss att vi får någorlunda jämn spridning. Ann-Karin Svanberg berättade om, jobbar 50% för Braincool, 50% akademiska. Hon är den sajt som kommer igång först och kommer igång väldigt snabbt. Håller tillbaka lite det så vi får jämn spridning. En annan utmaning som har hänt i svensk sjukvård det är att man vill utlokalisera patienterna väldigt snabbt och skicka hem dem. Och att de ska utvärdera sig själv på Skype och annat. Och uppföljningen i den här studien är att du har oral mukosit ganska kraftigt uppkomst i 28 dagar. Och du måste följa upp de här 3 dagar i veckan i 28 dagar. Och då har det i vissa fall, speciellt kanske Stockholmsrådet initialt, varit svårt att få in patienter och ställa upp när de har cancer och åka från Södertälje in till Huddinge för ett besök som kanske man inte ens ska sätta tiden. Men Okej, okay, ja,
Men kort och gott, den här kliniska studien på fas, vi har kört testpatienter, det vill säga produkten är faktiskt EU-märkt. Vi väljer att inte lansera den för att vi vill köra klart kliniska studier för prissättning. Men vi har kört testpatienter i England och Sverige där vi konstaterat att produkten fungerar ganska bra. Det har vi skickat ut abstract som har presenterats, och därför kan jag säga det med gott samvete. Det innebär att en av de största key opinion leaders i Japan, Katsumata-san, han driver en klinisk studie i Japan på 20 patienter med bröstcancer. Den är inte reglerad av FDA. Jag kan alltså säga något om publikation, men där räknar vi med att inklusionen ska vara klar i augusti-september senast. Vi har haft fräckheten att starta ett projekt inom neuropati. Två kliniska studier på kylspad i Sydostasien och Japan har visat på att kylning ger positiv effekt på neuropati, som en annan allvarlig biverkan av cancer. Vi har tagit fram en kylningsapplikation för händer och fötter som vi integrerar in i vårt koralsystem. Precis samma tanke. Kontrollerad, repeterbar kylning, händer och fötter. Kylningssystemet är redan anpassat för det. 80% av utvecklingskostnaderna på koralsystemet ligger i kylsystemet. Det är redan antaget, så därför tycker vi att vi kan ge oss in på neuropatiområdet också. Ännu flera patienter, samtliga läkare i oral mukositis-studien, är lika intresserade av problemet med neuropati och har ett stort intresse av våra produkter. Finns inga produkter på marknaden, vill ni känna till mer om detta, föreslår att ni ska läsa på en Pläd Pharma som har ett intressant projekt i fas 3 som de håller på att hoppas starta studier i, där de kan ta sig an 700 000 av de här 1,7 patienterna för det fungerar. Ska fungera. Men om vi ska välja vem vi köper aktier i, vem ska vi ta då? Jag känner faktiskt inte Pläd Pharma i detalj. Överlag så tycker jag att det kanske kommer ett finansieringsdipp här, och det är få svenska företag som har tagit sig igenom fas 3 själv. Det kan ju finnas en styrka i att man gör det själv. Men de kliniska resultaten för Pläd Pharma i fas 3, fas 2 ser lovande ut. Roger Henriksson, som har varit chef för Karolinska och suttit i AstraZeneca, förmodligen en av de mäktigaste männen i onkologi i Sverige, han har beslutat sig att sätta styrelsen i BrainCool och jobba kliniskt med det här projektet som konsult. Så jag tror att vi är på rätt spår, men aktiemarknaden, nej, jag har lärt mig att hålla mig lugnt. Jag trodde ju faktiskt att du skulle säga köp BrainCool, men det var snygg. Indirekt snygg så. Passning, så. Ja. Route to market här snabbt. Roger Henriksson, vi stärker organisationen. Vi driver ju onkologiprojekt med en väldigt liten organisation. Jag har 2 halvtidsanställda. Konsulter och mig själv i affärsutveckling. Det är ett perfekt projekt för att satsa på distributionsavtal. Antingen stora medtechbolag som verkligen tror och kan föra in där på bred front som kan onkologi. Eller faktiskt kanske läkemedelsbolag som ser att det här är en blockbustermarknad för de här bolagen i fas 2. Vad skulle Sanofi och Aventis tycka om detta? Och här vet jag att det finns ett intresse, för jag kämpar med blodig digitala för att intressera läkemedelsindustrin för att de ska intressera sig av våra fall. Jag tror jag har haft 4 läkemedelsbolagsträffar där de har ringt mig. Det är jättetrevligt. Sen etablerade vi ett dotterbolag i USA för försäljning av emergency medicine-produkter. Det kan naturligtvis bli en kanal för Coral System i USA. Det är vår strategi. Men vi måste visa aktiemarknaden att vi kan sälja de punkterna. Så de blir dragrök för Coral och inte tvärtom. Vi har väldigt många starka patent. Lansering och försäljning, vi kan ju ta det på frågestunden. Fokus på försäljning ligger på vår första produkt, BrainCool System. Rhinochi lanseras först efter Princess-studien. Coral kommer att lanseras först när våra kliniska studier är färdiga. Migrän ska drivas med bidrag. Non-dilutive money heter det. Sammanfattning. Högmarginalprodukter. Vi är duktiga på att ta produkter till marknaden. Vi står inför att visa att vi kan sälja våra produkter på hjärnkylning. Jag förstår vikten av detta. Vi har utvärderingar som visar att våra produkter är bra. Och vi har byggt upp, tagit in en försäljningschef som har byggt av huvudkonkurrenten Bards produkt Arctic Sun USA. Vi tar även in en utbildningsansvarig som har jobbat. Har han börjat jobba? Har börjat jobba. Så vi är i fullt, vi har utvärderingar igång i USA nu också. Men det är naturligtvis, i stora hypotermistudierna har faktiskt drivits från Skandinavien och Tyskland. Så det finns key opinion leaders en massa här, även om USA är den största marknaden. Jag hoppas jag kan få lite tid att berätta kort om PolarCool. Där PolarCap är en produkt för att behandla hjärnskakningar på ishockey. Redan 2016 beslutade vi
att vi ska satsa på att knoppa av det här, för det finns ett stort intresse för att behandla head trauma och hjärnskakningar inom idrotten. Vi drev en studie i SHL där vi beslutade oss att driva den en säsong till. Nu börjar den studien, alltså den studien är avslutad och ska analyseras, samt att vi har startat en studie till som jag ska berätta kort om. Och det innebär att 2017, i början 2017, startade vi ett dotterbolag och förde över verksamheten. Sen har vi faktiskt drivit en Lex Asea-process helt själva. Så vi har precis fått godkänt av skattenämnden, skatterättsnämnden, att dela ut det här bolaget. Annan sak som folk älskar med mig. Gjort det helt själva. Hade vi ett sedermera har de tagit 700 000. Stockholm här uppe har de tagit 800, en miljon för det. Mannheim och Svartling har tagit för 1,2 miljoner. Gjort det helt själva. Vi kan det vi gör. Vi sparar pengar till aktieägarna som är Braincool. Och vi gör det förmodligen till och med bättre. För vi kan ju verksamheten också. Inte bara järnkyl alltså, utan även min egen korpfirma. Vi vill inte vara en korpfirma, men mycket är ju sunt förnuft. Jag menar, Skatteverket är rådgivare. Man behöver ibland bara. Sen har inte vi haft bråttom. Så det är klart, vi vill inte. Vi känner att bolaget är moget nu och får ett eget liv med en annan management för idrott. Vi kan stå för det. Då har vi jobbat kanske med Lex Asea lite långsammare än de här filmerna skulle göra. Produkten kyler huvud, nacke väldigt snabbt. Tanken är ju att idrottsmän drabbas mer av hjärnskakning, för det handlar om Martin, en minut bara nu då. Det är på sista slutet. Ja. Syrebrist i hjärnan, det är problemet. Och du har mer behov av syre när du idrottar. Det är därför de här idrottsspelarna, framförallt som har väldigt hög kroppstemperatur, drabbas mycket, mycket mer. Vi tycker att vi är på rätt väg, men tanken med att knoppa av det här är för att marknadspenetrationen av det här, det behöver ske av personer som är erfarna av idrottsmedicinmarknaden. Eller av idrottsmarknaden. Braincools kompetens ligger inom sjukhusområdet, utveckling, regulator och marknadsförsäljning med sjukhus, som vi tror är helt annorlunda. Det kommer att komma uppdateringar från styrelsen, har vi informerat om hur bolaget ska komma upp. Och det kommer också komma uppdateringar från våra kliniska studier. Finns dock massa synergier med Braincool, så vi kommer sluta ett bra samarbetsavtal. Braincool jobbar inom TBI. All evidens som vi tar fram inom hjärnkylningen och andra områden kommer att gynna Polocool. Det här är en väldigt bra sammanfattning av Lex Asea-planen som vi har lagt, som om vi vore en kortfirma. Och där vill jag inte gå in med datumen här, men där vi står, och vi har precis med Lex Asea, det kommer att kasta en bolagsstämma med Polocool. Det är ju inte officiellt, för det är ett helägt dotterbolag. Och det kommer att komma information från styrelsen i Braincool, hur styrelsen och ledningen och affärsplanen ska byggas upp i det här bolaget. Målsättningen är, och det klarar vi, att det ska vara noterat under oktober-november. Och det klarar vi galant. Viktigaste nu är att hitta rätt människor som kan ta det här bolaget vidare. Fördelarna för och det här. Du får bara ta poängen där som du redan har sagt, att är jag en aktieägare idag i Braincool, så kommer jag att få en aktie i Polarcool eller någon relation. Exakt. Så, ja. Det finns ju en avstämningsdag för det som inte är satt nu, men som här är där. Som ja, då förmodligen någon gång i september skulle jag gissa, om tidplanen håller. Slutklämmen, en sista fråga. Varför vi avknoppar? Vi ska renodla verksamheten i Braincool. Vi ska göra det vi är bäst på. Vi ska gå på sjukhusmarknaden. Vi kan väldigt mycket inom medicinsteknisk utveckling. Vi är väldigt, väldigt duktiga på kvalitetssystem inom medicinteknik. Ni ser, fanga på vår konkurrent Quickcool. Har fortfarande inte sett märkt sin produkt. Startade bolaget 2004. Vi kan verkligen FDA och det europeiska systemet. Därför kan vi jobba, verka som överambitiösa, vilket vi har varit. För sen är ju marknadsetablering, när du kommer till marknaden så måste du fokusera. Och det är det vi gör med att släppa Polarcool. Det är det som gör att vi nedprioriterar migrän, fast vi kan ändå driva vidare med bidrag. Men vi kan också hjälpa Polarcool de kommande 18-24 månader. Vi avslutar alla processer under Braincools kvalitetssystem. Braincool hjälper till att FDA-godkänna den här produkten, så att under 2018-2019 man slipper i sånt här bolag bygga upp ett eget kvalitetssystem. För det skulle kosta, det kostade Braincool säkert 10-15 miljoner, och vi är ändå väldigt, väldigt erfarna. Och då slipper vi, eller de som ska driva det bolaget, anställa medtech management och kan anställa marknadsmanagement som kan gå på marknaderna. Det var vad jag skulle berätta idag. Kort sammanfattning.
Braincool Rhinochill. Vi är 12 anställda, vi expanderar. 10,5 anställda i bolagets 12 anställda jobbar ju med det området. Onkologi vill vi vara tydliga med att vi närmar oss lansering. Vi tror jättemycket på den här produkten. Vi är inte 100 fortfarande att vi ska komma och utnyttja samma säljkanaler. För onkologi skiljer sig en del från hjärnkylning. Och andra tror också mycket på det. Och ni har varit fantastiska på att få bidragsfinansiering på onkologin, eller hur? Vi har ju fått, ärligt talat, jag hade med en slide om det. Vi har pengar, fått pengar från Hjärt- och lungfonden, Karolinska institutet, Vinnova. Jag kan inte få mer pengar från Vinnova tyvärr här snart, för det kommer tröttna. Vi har fyllt kvoten. Men vår nästa plan, vår funding plan, så har vi sagt en treårsplan med konsult. Okej, vilka bidrag kan Braincool med sin pipeline få från EU de kommande åren? Vad finns det som säger att biotechbolagen, som förmodligen aldrig kommer få sina produkter till marknaden, ska ta en stor del av de pengarna? För där finns det ett ändrat tänkesätt både från Vinnova och EU att okej, vi öser pengar in i sexiga läkemedelsprojekt, men det blir ju aldrig någon business av dem. Då är vi perfekta. Så vi tror till exempel att migrän är vi också framgångsrika att få pengar. Både migrän och onkologi kan vi nog kunna finansiera en del med icke-aktieägare pengar. Och då tycker jag att det finns grund för att fortsätta de här projekten. Men det kommer nog inte starta så många mer nya projekt på Braincool. Fokus är att sätta de här produkterna på marknaden. Frågor? Jag tar ett par snabba. Vi är seriously kort på tid nu. Nu ska vi se bara en sån här liten inzoomning på kassa och burn rate och så vidare. Ni fick 12 miljoner i bidrag från EU för vidareutveckling av produkter vid strokebehandlingen, vilket ju är jättesnyggt. Bara, nu är jag lite dåligt påläst här, men är de 12 miljonerna med i kassan som sägs vara 18 miljoner per Q1? De är inte med. En miljon är med i kassan. Men de offset ju så att säga utvecklingsorganisationen med kliniska studier, en stor del av personal bearbetar ju var sjätte år, skickar in en avräkning. Det är inget som vi tar in pengarna i förväg. Så det minskar ju egentligen organisationskostnaden. Det vill säga, det kort och gott, så det projektet går ju in på en vidareutveckling av Braincool system, kallat BrainSave. En hel del av det, pinsamt nog, har vi faktiskt lyckats exekvera innan. Och det har vi till och med lyckats få godkänt i USA här i veckan, att ha en väldigt bra värmefunktionalitet. Men det är inte så att de programmen går direkt in i kassan. Det finns en annan typ av erbjudrag som heter Horizon 2020-program som inte har börjat söka än. För då måste man vara väldigt nära marknadslansering. De bidragen går rätt in i kassan, ofta 25-30 miljoner. Braincool kommer att börja söka sådana pengar 2019, för vi ser att både Rhinochill och faktiskt Coral och kombinationen Rhinochill är ju blockbuster-potential. Förlåt. Okej. Tack, det bringar mig en fråga. Tack Martin, tack. Då